This is a Elia production featuring DJ Holger. All rights reserved. Olympiaden, vad är det för något? Nej, man går runt i den jävla lakan och typ dricker. Men vet du hur man knyter en tåga? Nej. Vira runt, tajt och hårt. Du ler, det är svårt. En sak får man fråga. Är du näck under tåga? Jag vill se till att du klär av dig och visar med hud. Jag vill se till att huden glider ner. Glider ner. Jag hoppas att du denna guide till vid Olympiaden. Olympiaden den 4 och 5 maj. Olympiaden. Fan heller att jag missar. Tårar, blod och svett. Kämpa för att segra. Du skakar, får man fråga. Är du nu redo? Mina drömmar är ju du en grekisk gud. Jag vill se till att du klär av dig och visar mer hud. Jag vill se till att tiden glider. Jag hoppas nu du denna guide till vid Olympiaden. Olympiaden den 4 och 5 maj. Olympiaden. Grekisk fest när den är som allra bäst. Olympiaden 2018. 4-5 maj. Kanske världens största tågafest. Jaja, nu blir det fest. Tågan ska av. Se på fan blått hav. Nu blir det donkert för fan vad bra. Tagga till. Mitt klock jag vinner för att vi är efter Olympiaden. Olympiaden den 4 och 5 maj. Olympiaden. Snart är det äntligen dags för dig. Olympiaden. Nu blir det dagen för att vi fan var bra. Vi fan var bra. Nu måste jag tagga till. Tagga till. Mitt klockan